Hej allesammans och varmt välkomna till mitt kök. Idag är det fredag, vilket betyder att man ska lyxa till lite extra. Så framför mig har jag en god, härlig, färsk kyckling som jag sen ska grilla på grillen. Det vi ska göra är att vi ska göra en beer can chicken, men med en twist. Jag ska nämligen använda mig av cider istället för att få fram lite mer arom in i kycklingen. Så det vi börjar med är att vi sätter på smaksättningen. Och den består av rostade fänkålsfrön som jag mortlar i en mortel för att få fram så mycket smak som möjligt. Sen blandar vi lite salt och lite olivolja. Åh, jag önskar det fanns doft-tv, för det här doftar så otroligt gott. Så det vi gör nu är att vi tar kycklingen och sen gnider in den här dressingen på. Eller marinaden. Och sen massera verkligen in den så att det verkligen trycker in i kycklingen. Var inte rädd här. Det är kul att bli kladdig. Nu ska kycklingen vila ett tag. Under tiden tänkte jag göra en glaze som består av varmt vatten och honung. Och den ska vi pensa på de sista 30 minuterna på kycklingen när den är på grillen. En glaze består oftast av socker och är till för att få den här härliga karamelliserade, klistriga, klibbiga ytan. Jag ska även ta upp lite spetskål som vi ska grilla. Sen gör en härlig god dressing till det. Så jag börjar med det. Spetskål är otroligt gott, framförallt om den är grillad. Men den blir ännu godare om man använder sig av den här dressingen som består av krossad mandel, lite lime och honung. Och trixet är att man lägger in dressingen mellan bladen. Det är då det blir som godast. Spetskålen är klar och redo för grillen. Nu är det dags för beer can-momentet. Och vad det innebär är att man använder sig av en plåtbok eller en ölbok. Öppnar upp den, häller av lite vätska. Och sen monterar man på kycklingen så att den står rakt upp så den grillas. Vad man vill ha för grillning är indirekt värme. I en grill på ungefär 150-160 grader. I cirka 90 minuter eller tills den är klar. Så det jag gör istället för att använda mig av öl är att använda mig av cider. Det ger mer smak och mer arom. Så där ja. Nu har kycklingen gått i ungefär 60 minuter. Och det man ska tänka på nu är att man ska glaza den ordentligt. Snåla inte, för det är den som är god. Spetskålen ska på och grillas och få fin yta och färg. Sen är det bara in att servera. Och vet man inte när kycklingen är klar, så stick in en termometer och få den till ungefär 65 grader.